hotellbåten och backa. Ja, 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 jag ser den. Ja. Då sände vi det hände saker i Göteborgs hamn. Här är det ju emellanåt också. Så sände vi direkt på, vad då Per? Facebook, P4 Göteborg, Sveriges Radio. Vinka till publiken, Sissel. Hej, hej. Ja. Vi hörde att du var i stan nämligen och tänkte, nu får du komma upp och sjunga, för det gjorde du så roligt förra året. När du var uppe. Vi fick hjälpa till att knäppa och grejer. Ja, ja, ja. Men du, vi måste prata om dina julkonserter, för det drar ju publik år efter år efter år efter år. Hur många år har du hållit på med de här egentligen? Alltså, hvis man tänker sån stort och ser längst tillbaka, så tror jag att jag har hållit på med julkonserter. Alltså, jag begynte väl för sån cirka 30 år sedan. Sen Jesus till Och du tröttnar inte på julsångerna? Nej, jag har ju haft någon sån uppehåll inemellan där. Det har jag ju haft. Du sjunger inte julsången året. Nej, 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 jag gör ju inte det. Så då går det ju bra. De har räknat ut att över 1 miljon människor har sett det genom åren. Ja, det är ju helt wow. Tänk. Det är då utrolig många. Ja, det är väldigt många. Jag har ju inte talat om det själv då. Så det. Kan du fatta hur många människors öron som du har varit inne i då? Rent, så? Ja, nu blir 2 miljoner då ungefär. Ja, typ. Någon kan ju vara lomhörd också. Ni har satt hörsel på ena öra. Du, ja. Vi vill gärna vara först med grejer här i P4 Göteborg. Vi ligger på som fanken. Alltid i framkant, va? Och nu tänkte vi julstämningen, om vi kan försöka få till den redan nu. De har börjat sälja julmust, har jag sett, på Hemköp och andra. Ja, redan. Det har jag också sett. Det var jävligt. Wow. Men det är oktober då. Ja, det är ju det. Men du har då premiär för din nästa julturné här i Göteborg. Ja. 22 november. Ja, premiär. Okay. Varför lägger du premiären just i Göteborg? Nu får du smöra på den. Ja, men publiken varför? Det är alltså, bästa publiken. Ja, men Göteborg är ju ett fantastiskt ställe att begynna. Jag har varit här många gånger. Mm. Och det att komma tillbaka till en plats där man känner sig välkommen, det är ju inte något som är bärande. Och det är då att få begynna här. Mm. Det är ju bara, alltså, vi ska ju resa runt i andra ställen i Sverige, vi ska resa runt i Danmark, resa runt i Norge, och så avslutar vi i Reykjavik den 20 december. Så det är alltså en bättre start på en turné går väl inte an att få än att komma till Lisebergshallen i Göteborg. Det förstår jag. Inte sant? Det är jättebra. Du ska få göra ett försök redan om en liten stund här. Oj, ska jag det? Ja, vi ska rigga upp lite grejer här så ska du få sjunga för oss. Vi hjälper gärna till och knäpper om det behövs. Sen om det inte är en julsång. Nej, det spelar ingen roll. Bara du sjunger. Okej, fint det. Hej.